Christian Heinz, ja, TFF avslutar med tre raka segrar inför uppehållet som nu killarna har kommit tillbaka ifrån. Vad säger du om vårsäsongen? Ska vi summera den så är den precis lika jämn som man hade förutspått från början. Det har varit väldigt många tajta matcher där det är väldigt små marginaler som avgör. Jag tycker vi har vuxit in i det. Våra prestationer har varit ganska jämna över perioden, de här 11 omgångarna vi har spelat i Superettan i år. Vi får lite bättre effekt mot slutet där vi blir lite mer cyniska kanske i egen box och klirar de situationerna bättre som renderar i att vi håller 2-0 och släpper liksom ett mål de sista tre matcherna, vilket jag är väldigt nöjd med. Väldigt glädjande att vi kunde bibehålla den känslan efter två raka segrar och sen avsluta mot Falkenberg här innan vi gick på uppehållet. En härlig känsla att ta med sig såklart att bygga vidare på nu när vi startar upp igen. Ja, om man ser inledningen på den här säsongen så var det ju ett riktigt bra kuppspel där man fick mycket beröm för hur man spelade och resultaten som kom efter det, och man tog det till förlängning mot Hammarby och så vidare och så vidare. Hur svårt var det att ta sig in i Superettan med den bakgrunden? Ja, förväntningarna var nog ganska uppskruvade både från oss själva och omgivningen, men jag tycker ändå vi landar in i det på ett bra sätt till slut. Kuppen där var ju matchbilder som passade oss ganska bra. Vi mötte rätt så många allsvenska lag och vi fick ligga tillsammans även om vi hade vår höga press som vi ville använda också mot motståndare. Men det var mot lag som verkligen var passningsorienterade. Örebro, Sirius, Hammarby, alla tre lagen som egentligen vill ha bollen i väldigt stor utsträckning. Så vi kunde våga kliva på och vi fick väldigt bra effekt i de matcherna. Sen blev det ju lite andra matchbilder när vi gick in i serien här. Vi fick driva fler matcher från början och det var såklart en omställning för oss. Lag som kom hit som kanske parkerade lite mer och vi var i behov av att vara skickliga och kreativa för att kunna luckra upp dem. Och det lyckades vi inte med alla matcher. Därför blev det några krus också i inledningsvis där jag tyckte egentligen prestationerna var tillräckligt bra för att kunna vinna de matcherna. Men vi fortsätter att utvecklas som lag och som grupp och i alla delarna egentligen offensivt och defensivt. Och fortsätta ta det framåt vecka för vecka är vår tydliga ambition. Ja, om man nu ser, nu återsamlades ni idag här med första träningen efter lite semesterledighet och sen i mitten på juli så väntar topplaget Landskrona på bortaplan. Hur tänker man kring den matchen och det Landskrona har gjort i den här säsongen? Ja, Landskrona har kommit in med liksom ganska låga förväntningar till denna säsongen, nykomling och så, och har fått väldigt bra snor på det och en väldigt tydlig idé hur de vill spela och attackera matcherna, och det blir en spännande utmaning precis som alla andra. Vi har mött många av de topplagen här nu på slutet också med Värnamo som också har gått bra. Så det är bara på det igen och se till att växla upp och stå redo den 17 när det är dags. Och man, det var en ny spelare här idag som är på provspel i Sissoko. Är det fler sådana på gång som du vet eller är det anfallare man tittar på? Ja, det får Salif kommentera, tänker jag. Kafala är en spelare som vi har koll på som har varit svensk fotboll innan. Och det har varit ett bra tillfälle för oss att testa honom denna veckan. Så det ska bli spännande att se honom.